Och nu gör vi oss redo för att släppa pucken i NKT Arena. Det handlar om Karlskrona mot AIK. Då är vi igång. AIK sålunda i de vita dräkterna. Med Henryn som jagar efter den pucken. Och Löfvenius med nummer 46 alltså. Han hade det här som sin hemmaarena under inledningsfasen av säsongen. Sen blev det ju AIK för Löfvenius. Johansson som vinner den teckningen. Och det är viktigt och då kommer ett avslut också från backposition. Kronholm som jagar efter den pucken. Kronholm som spelar back på med Petrus och då har vi 1-0 AIK. Pangstart här för AIK. Det är Porsberger som gör målet. Johan Porsberger hittar rätt, vispar till och det är väl placerat. Och det är 1-0 AIK efter bara en minut. Ja, vilken intressant start. Och så här såg det ut. Ja, han får ett fint läge där och hittar ju upp i det högra krysset. Snyggt mål av Johan Porsberger. Åh, oh, han tar vara på returen här som Järvinen släpper. Och då är det kvitterat och det är vår vän från intervjun före matchen här. Viktor Liljegren som gör ytterligare ett mål. Han har gjort 13 nu och är målkung i hemmalaget Karlskrona. Med den noteringen. Viktor Liljegren, skottet kom och returen från Liljegren satt där bakom Järvinen. Nu då Larsson har chansen att skjuta men väljer att spela Aronsson. Och här går pucken som ett snöre. Aronsson håller in och så kommer skottet och det är mål! Och frågan är hur den där pucken egentligen kommer in i målet där. Är det Löfvenius som gör det i alla fall? Jaha, vi ska titta på det igen förstås. Hur det såg ut. Men det är Löfvenius som zoomas in här och det är det ju... Väldigt intressant om det är han, ja. Så gör han mål alltså mot sitt gamla lag. Ja, det är han som gör målet. Och var tar pucken någonstans egentligen? Det är väl så att de kommer att ringa på det här. Ja, det är mål. Man bedömer det som mål. Och då har vi alltså ledning för AIK. Så här såg det ut. Karnbäck och sen måste det komma ett avslut. Där kommer en studsande puck. Han har den Järvinen med bara 6 sekunder kvar. Det var en lurig puck det där som studsade fram mot Järvinen. Men han lyckas i alla fall hantera den. Så här såg det ut. Johansson vinner teckningen. Nu kommer skottet. Här kommer skottet. Och det tar på täckande AIK-spelare och nästa har Järvinen och matchen är slut. Och AIK vinner igen efter 10 raka förluster. Så blir det seger för AIK här i NKT Arena.